helvetes vad det där gjorde ont. Jag tror jag har brutit min lilltå nu. Det var ingen god morgon det här inte. Aj. Wow alltså. Det där var nog den ondaste slå i tå, lilltå jag någonsin gjort. Jävla lådjävel. Au! Osmart att slå på den där. Ja, jag tänkte ju säga god morgon, men det där var kanske inte så god morgon. Men jag har haft en bra morgon fram tills jag slog i min tå där. Alltså, jag måste nästan kolla sen om min tå blir typ blå eller någonting. För att det där kändes så, alltså det kändes på riktigt som att jag bröt lilltån. Jag har gjort det en gång tidigare, så jag vet hur det känns. Jag hade tänkt att välkomna er till en ny vlogg. Jag ska ta min vitamin. Det här köpte jag på Vegomässan. Ni som har följt mig länge, varför säger jag typ så i varje video? Ni som har följt mig länge, ni som har gjort det här, ni som har bla bla bla. Man bara, ja vi fattar. Jag kan inte svälja tabletter. När jag ska ta Ipren och sånt när jag är riktigt sjuk, då måste jag krossa tabletterna för att ens kunna få i mig det. För att jag vet inte vad det är. Men jag kan bara inte svälja tabletter. Jag ska visa er, vänta. Aj, jävlar. Det här är mina p-piller. Ser ni hur små de här är? Jag kan inte svälja såna här små tabletter. Det är helt sinnessjukt. Som vegan är det väldigt bra att käka B12-vitaminer. Jag har tagit de här B12-tabletterna tidigare. Så här ser de ut. Kapslar som man kan öppna dem faktiskt. Så att det jag brukar göra när jag tar de här är att liksom skruva på dem. Öppna, hälla i pulvret i munnen, svälja snabbt med vattnen. Vattnen, bra Sverige. Svälja snabbt med vatten. Det har funkat, för de här smakar inte så pass illa. Men just när det kommer till omega 3 och andra tabletter, alltså det är det smakar fruktansvärt. Men nu på mässan så köpte jag såna här D3 och B12 tabletter. Det här är som godis. De här är svingoda. Ser ut som så här geléhallon. Så tar man en sån per dag så får man i sig det man behöver. Mm, den är så god. Det är lite som att ta en godis på morgonen fast det är vitaminer. Det är nice. Jag har en fråga till er här uppe som ni gärna får svara på. Skulle ni hellre vilja käka sådana där tabletter som är i godisform, att man tuggar och smakar jättegott? Eller är ni sådana som hellre föredrar att bara svälja tabletter? Så svara gärna här uppe. Förresten, jag är så nervös. Jag har haft ont i magen hela natten och hela morgonen. Men jag ska på dejt idag. Ikväll snarare. Jag är jättenervös, jag har inte dejtat. Alltså okej, jag dejtade Vlad där ett litet tag. Men det är såhär annorlunda. Vlad har jag ändå känt i 3 år innan vi gick på vår första dejt. Den här killen har jag aldrig någonsin träffat förut. Vi har snackat lite via internet. Och ikväll ska vi käka middag och ta någon öl tillsammans. Och jag är jättenervös. Jag tycker det är asjobbigt att dejta. Speciellt de här första gångerna. För att det är så här, lära känna nya människor. Jag är inte riktigt en sån person som, ja men som sagt, jag är ju väldigt introvert. Jag är inte så jättemycket för sociala situationer och jag vet inte, jag tycker bara det här första stadiet är så jäkla jobbigt när man ska dejta, lära känna varandra. Alltså jag har ju dejtat under många, många år fram och tillbaka. Sen kanske man har träffat någon så har det inte hållit ändå. Men jag har dejtat en hel del och man har träffat så jävla många idioter och ja, man är typ så här rädd att man ska träffa någon till sån. Och då är det så här, jag vet inte, det är bara jobbigt. Vill du åka plastbåt på sjön? Du som älskar sjön. Nej, jag har väldigt lite kvar så att säga. Jag vill inte dö. Jag ska hem till Göteborg imorgon. Ja, just det. Du ska inte med nu och åka båten? Nej, jag måste spela in själv och lägga upp på olistan. Så det är när jag är hemma. Nu har jag och Tarzan filmat klart till huskanalen. Och nu ska jag åka iväg och göra det roligaste av det roligaste. Alltså okej, det är inte dejten än. Men jag ska nämligen filma en liten snutt till Nextory. Så den här delen av videon är i samarbete med appen Nextory. Ni vet att jag har jobbat med dem förut och jag älskar verkligen den här appen. För att som jag nämnt tidigare så jag är ingen sån person som tycker om att läsa böcker. Alltså jag är för rastlös för att kunna sitta och läsa böcker. Därför är ljudböcker det bästa som finns. För jag vill ju ändå liksom så här. Jag är intresserad av att läsa, inte läsa böcker, lyssna på böcker. Men jag vill inte läsa dem, förstår ni? Jag vill ändå liksom, ja men, gå igenom böcker. Men inte läsa det. Fett invecklat det där blev. Hur som helst, jag hade i alla fall tänkt att tipsa om en bok som jag håller på att lyssna på nu. Ni som har hängt med lite i svängarna, ni vet ju faktiskt att jag för en månad sedan ungefär, eller är det 2 månader sedan? Jag gick till läkaren och fick reda på att jag hade gått in i väggen, vilket var någonting jag hade misstänkt sedan innan. Så att jag har ju jobbat väldigt mycket med mig själv efter det och lyssnat på en skitbra bok som heter Lär dig leva, mindre stress, mer närvaro. Den här har fått mig att kunna koppla av mer. I den här boken så har man liksom fått lära sig vad är stress, hur farligt egentligen utmattningssyndrom är, hur det kan påverka en, hur ens uppväxt
kan påverka en, hur stressad man är som vuxen. Alltså den är verkligen jätteintressant, om man får lära sig olika knep till att slappna av och ta det lugnt och ändra tankar och sånt. Så jag skulle absolut vilja tipsa er som behöver ta det lite mer lugnt. Lär dig leva, mindre stress, mer närvaro, den är jättebra. Sen så, som ni såg i en av mina vloggar, så måste jag också tipsa om den här boken. Rädd att flyga, bota din flygrädsla. Den här är bara, vad är den, om typ 40 minuter lång. Och det är mer en så här avslappningsövning som jag använde mig av när jag flög nu till Italien. Den får en att liksom gå in i så här djup avslappning. Det känns nästan som att man blir hypnotiserad. Det hjälpte mig i de båda starterna på väg till Milano. För vi mellanlandade i Göteborg och sen så därifrån tog vi ett nytt plan. Och som sagt, det finns jättemånga olika böcker på Nextory. De har allt, alltså många olika kategorier, deckare, allt sånt där. De har Joakim Lundells böcker, båda två. De har Therese Lindgrens böcker, Clara Henry, massa olika influencers som har skrivit böcker här. Och som sagt, man kan både läsa och lyssna på böcker. Och jag har ett erbjudande till er. Om ni går in på länken som jag har här nedanför i beskrivningen, så kan ni få testa på Nextory gratis i 30 dagar. Så är man osäker på om man verkligen vill lägga ner de pengarna, så rekommenderar jag starkt att testa de här 30 dagarna. Och som sagt, det går att avsluta när som helst, du binder inte upp dig till någonting. Men jättebra tips, speciellt nu på sommaren. Jag kan ju som sagt inte sitta still, men när det handlar om att njuta av sommaren, då går det lite bättre. Någonting jag gillar är att sitta på sjön. Glida runt på sjön och bara njuta. Alltså jag älskar att sitta antingen ner på stranden och bara chilla, ta det lugnt, lyssna på ljudbok. Eller så älskar jag när vi åker ut med båten. Och då har jag lurarna i och bara lyssnar på avslappningsgrejer och ja, men, eller böcker jag är intresserad av att läsa, fast inte läsa utan lyssna på. Let's go to the beach och åka roddbåt, eller ro-roddbåt. Då står vi här med gummibåten då. Vi har stött på ett ganska... Det där vill vi inte ska åka ner. Åh, herregud, allting går verkligen fel idag. Det jag tänkte säga var i alla fall att vi har båten här. Här ska vi blåsa in luft, men korken är borta och ingen vet var den är. Så eventuellt så får inte vi igång den här båten. Men jag tänker ändå att vi blåser upp de andra sektionerna här. Och så ser vi om det kanske går att flyta på ändå. Vad vet jag? Jag känner mig så roligt. Hallå! Oh, jag är helt slut. Bara efter en. Nej! Ännu till problem. Den här saknar en kork, den också. Den är av. Nej. Så det här går inte heller att fylla. Alltså det här är bara att ge upp. Jag vill bara så här krypa ihop till en liten boll när saker inte funkar. Jag förstår det. Och bara... Lite som du gör nu. Ja. Nu håller vi i alla fall på att fråga om vi får låna... Det är någon på stranden som har en liten båt där. Så vi får se om vi kanske får låna den. Båten funkade inte. Så vi fick låna den här av några jättesnälla människor på stranden. Så den här ska ut och ro lite med. Alltså egentligen det roligaste hade ju varit om man typ hade rott till andra sidan, men jag vet inte, det är nog ganska långt tror jag. Vi får simma ut en liten bit i alla fall. Oh. Gud, jag kommer ju bara falla in i den här. Okej, nu kommer vågor också, shit pommes frites. Okej, det känns som att jag kommer att ramla i vattnet här. Vad du gungar. Jag hoppas den håller. 1, 2, 3. Jag trodde inte det här skulle ha vatten i sig. Men ja, bra. Bra att jag inte hade bikini på mig. De negativa och självkritiska tankarna du eventuellt har om dig själv kan du ha med dig från när du var barn. Mycket tidiga negativa händelser och levnadsförhållanden kan ha lett till att du känt dig avvisad eller udda. Du kanske till exempel har varit med om övergrepp, kritiska kommentarer, bestraffning eller sällan fått beröm. När vi ökar vår självkänsla kommer vi att tycka bättre om oss själva, vara mer nöjda med oss själva
och inte kritisera oss själva lika mycket. Ska du hjälp? Jäklar! Kliva ur den! Nej! Det här var inte planen! Okej, vi måste åka! Jag ska ju iväg på dejt sen! Jag är helt blöt! Nej! Mina hörlurar! Allt är förstört! Alltså kolla på det här! Okej, nu har jag vridit ut typ allt i min tröja, men jag är dyngsur. Det var inte planerat att jag skulle ta ett bad idag i alla fall. Men gjort är gjort. Det var skönt i alla fall när det väl funkar, när jag var där ute bara. Lyssnade på ljudboken, kopplade av, såg den här naturen. Det var asskönt, verkligen. Fram tills jag fick panik över vågorna och... Alltså jag hatar sjögräs, jag får bli för sjögräs. Det är därför jag typ aldrig badar. Men ja, nu är det bara att åka hem så ska jag fixa mig inför min dejt ikväll. Shit vad jag är stressad. Jag har precis kommit ut ur duschen och har bytt om till, ja, torra kläder kan man säga. Det här blev så oplanerat. Det var inte meningen att jag skulle ta dopp, utan vi skulle egentligen bara filma det där. Avslappning, alltså det är så skönt att bara glida omkring på vatten och lyssna på ljudböcker eller bara koppla av. Det är så typiskt somrigt som jag alltid gör. Men som sagt, planen var ju inte att trilla i vattnet. Så nu har det tagit mig en extra timme att liksom att duscha av mig allting. Håret håller fortfarande på att torka. Mitt hår torkar så jäkla sekt och jag har ingen hårfön. Så det håller på att torka. Jag hade ju egentligen planerat att liksom fixa håret fint, locka det lite, tupera lite så här. Men jag tror på riktigt att jag helt enkelt får platta det snabbt som f*** och bara dra på min keps. Alltså det funkar ju också, jag älskar keps, jag använder det hela tiden. Men när det är lite så finare tillställningen, då brukar jag faktiskt fixa håret ordentligt. Men jag tror inte jag hinner det, för att jag måste åka snart. Så jag ska sätta mig och redigera, så hörs vi igen. När jag kanske förmodligen är mindre stressad. A few moments later. Vilken jäkla dag alltså. Vad härligt det har varit. Jag har tagit årets första dopp idag, även fast det inte var med mening. Jag har jätteont i magen nu och springer på toaletten typ hela tiden för att jag är så nervös. Varför utsätter man sig för så här? Varför håller man på och dejtar hela tiden? Det känns bara så här typ onödigt, eller inte onödigt. Till slut så träffar man ju någon såklart. Nu ska jag bege mig ut på äventyr och hitta kärleken. Jag skojar bara. Jag måste åka nu. Klockan börjar bli dags och jag har fortfarande jätteont i magen. Återigen, varför går man igenom sånt här? Jag vet inte, alltså det är ju såhär bara pain in the ass. Ont i magen, man mår dåligt, man är nervös. Det är bara så många så här jobbiga känslor. Men jag vet ju också alltid att när man väl har mötts upp så brukar det alltid fungera jättebra. Om man inte hamnar med någon som är en idiot eller typ så här helt dum i huvudet. Men jag får inte riktigt de känslorna, så det kommer säkert gå asbra. Jag vill gärna inte ta med er på den här dejten, för att det här är ingen offentlig person jag ska träffa. Så då vore det jätteweird om jag bara, första gången man träffas, trycker upp en kamera i ansiktet på honom och bara: hej, säg hej till vloggen. Nå, funkar inte riktigt så. Jo förresten, i min och Mariels podd kommer ni få veta allting, för att vi ska podda imorgon och då har jag redan varit på dejten. Och det avsnittet kommer ut på torsdag. Spana in det poddavsnittet på torsdag så får ni reda på hur det gick på dejten. Så ja, tack så jättemycket för att ni kollade, så ses vi igen i nästa video. Bye bye!